Det har kommit en del kritik mot de här gränskontrollerna. Centerledaren Annie Lööf menar på att det här hotar EUs fria rörlighet. Kan hon ha rätt till det? Nej, det kan hon inte ha. Därför att det här är i enlighet med Schengenreglerna. Så är det ju. Har vi vi har möjlighet att införa den här typen av temporära gränskontroller när vi så att säga, för att kunna skapa ordning kring våra gränser. Och vänsterledaren Jonas Sjöstedt menar att det här kravet på ID-handling stänger vägen för människor att söka asyl. Vad säger du om det? Ja, så här är det ju, va. ID-handlingen, om du talar om ID-handlingar på båtarna, så ser jag det som en säkerhetsfråga. Alltså man ska upprätta passagerarlistor, man måste veta vem det är som finns på båten. Och det där har dessvärre inte praktiserats under ganska lång tid. Jag tycker att det är en sjösäkerhetsfråga, att man vet vem det är som färdas på båten. Det har också varit, ska jag säga, ett önskemål från rederierna i fråga i flera fall, att de har velat ha det här stödet. Men det hindrar ju människor från att söka asyl. Ja, men man kan faktiskt söka asyl i Tyskland. Man kan söka asyl i Danmark. Sverige, eller Europa, är större än bara Sverige när det gäller asylansökningar. Så syftet med det är egentligen att hindra människor från att söka asyl i Sverige? Som jag säger, syftet är att upprätthålla sjösäkerheten, att se till att hålla på våra regler när det gäller passagerarlistor. Och det måste man nog respektera, tycker jag.